Jag får testa denna bilen. Den var ju helt ny när jag fick den. Då fanns det ju inte ens ute hytten. Hade inte ens börjat lanseras då. Och sen är det en ny V8 i den då. Den är oerhört lugn. Den varvar ju inte mycket. Och i sig har det ju med utveckling och sånt att göra med. Men den känns väldigt stark. Och den är lättkörd. På något vis känns det som. Så det är trevlig motor. Jag körde skogen i 13 år, körde jag skogen med, då hade jag Scania V8 med. Dieselförbrukning och sånt är ju är nästan halva.